Per H. Börjesson, grundare och vd på Spiltan. Berätta om din investeringsstrategi. Spiltan Invest, vi håller på med minoritetsposter i onoterade bolag. Och det som gör oss unikt är att vi har ingen exitstrategi, utan vi köper och behåller det extremt långsiktiga. Det är kanske det som utmärker oss. Men vi har en bred portfölj. Vi har finansbolag, vi har teknikbolag, vi har fastigheter och vi är finansbolag. Så vi är breda och både börsnoterade och onoterade aktier. Det är snabbt. Vilket är det vanligaste misstaget som investerare gör enligt dig? Ja, det är att man betalar för mycket kanske då. Nej, men just det här med att en aktie är en del av ett bolag. Och man måste ha koll på om en aktie kostar en krona. Liksom, finns det 100 miljoner aktier eller finns det 10 miljoner aktier? Och då liksom, är det här bolaget värt 10 miljoner eller värt 100 miljoner? Så jag tror att det är många, speciellt nyintroduktioner och på börsen, då kanske man lockas att och det här är ny cancermedicin, kostar bara en krona. Men man tänker, vad är det för chans att det här lyckas? Och att man satsar då på kanske förväntningsbolag, alltså de som inte tjänar pengar. Och det är ju problemet då, att de mesta saker tar längre tid och kostar mer pengar. Va? Det tror jag att det är ett vanligt misstag man gör. Och Spiltan Invest, ni satsar ju på att noteras på NGM:s huvudlista snart. Hur går det med det? Ja, vi håller på att jobba för fullt. Det är börsrevisor, det är vanlig revisor, det är skattekontroller av en konsultfirma och det är juridisk rådgivning. Så jag har gått igenom och jag får tvilla i sån här vandelprövning att vi är rena och fina människor, både styrelsen och ledningen. Så att vi håller på för fullt på det. Kommer ni att emittera nya aktier i samband med den noteringen? Nej, vi har inga nya aktier, utan vi har bara en notering. Vi har 21 000 aktieägare och har 9 miljarder ungefär. Och ni äger ju Klara Bo som äger, förvaltar och producerar bostäder i Sverige. Bostadsbyggandet har ju bromsat in lite grann de senaste åren. Hur ser du på byggbranschen och bolaget framöver? Ja, det är ju tråkigt. Framförallt, det sa vi för över ett år sedan, att nu stoppar vi projektet för det fanns ingen lönsamhet med de här räntorna och avgifterna vi har. Så det gör att då byggs det ju ingenting nytt. Utan Klara Bo har ju fastigheter från, eller hyreshus från Trelleborg, Visby, Östersund till Umeå. Så vi renoverar ju ett antal lägenheter och vi har börjat köpa tillbaka egna aktier. Så att det är väl jobba på. Och sen klart att det är lågt värderat. Alla fastighetsbolag har ju gått från att vara jättepopulära och sen har de gått ner. Så att det är klart lite tufft att köpa nya fastigheter kanske om börsen värderar dem till halva eller 40% eller 60% av värdet. Så att man vill kämpa vidare. Men och Spiltan Fonder har ju fått en del kritik för investeringar i interimobligationer som har tappat kraftigt i värde. Hur ser du på det här? Ja, då är ju Investment AB Spiltan, vi äger 80% av fondbolaget. Men vi har alltså ingenting med själva förvaltningen, så jag varken får, vill eller kan uttala mig, utan det är ju egentligen förvaltarna för de här fonderna som ska uttala sig om. Men det är klart att man hade då 4% i en sån här interimobligation, så sjunker den med 40% och då får det stor effekt. Och marknaden kanske överreagerar då, för de har inte gått i konkurs, utan det var bara marknaden som satte ett nytt pris. Och sen kan vi konstatera att det har varit ganska mycket artiklar om det här. Och så vill de att jag ska uttala mig då, för att jag är då ägare, men jag är inte med i förvaltningen. Och sen kan vi konstatera nu efter, vad är det, 2-3 veckor, ja, nu är faktiskt fonden upp igen tillsammans med de var innan. Så det var ju en överreaktion, kan vi konstatera, nu kanske andra har gått upp. Och där får vi se hur de löser det här då så småningom. En fråga som du kan uttala dig i är ju lite grann kring dina tankar på hur du ser rent generellt på förhållandet mellan risk och avkastning. Ja, vi håller ju bara både på med de här tillväxtbolagen som vi tror ska gå upp 10-100 gånger. Och då tar du större risk. Men samtidigt om du köper ett investmentbolag, till exempel Lundberg, har ju gått upp med nästan 15%. Under 30 år. Ja, klart, får du 15% i avkastning, ja, då dubblar du pengarna vart 50 år.
Så det är ju fantastiskt, det är inte så tråkigt kan man tycka. Så jag tycker man ska satsa på det. Men klart man lockas ju också av de här bolagen som ger 100 gånger eller 10 gånger pengarna på ganska kort tid. Har du någon gång lockats av ett sånt bolag och gjort ett misstag liksom? Ja, men vi har ju misstag hela tiden. Att det tar längre tid, det kostar mer pengar. Vi får lägga ner bolag och vi misslyckas när vi håller på med den sektorn. Och det är klart att, men samtidigt är det ju... Ja, nu Paradox till exempel, det var bolagsvärde 30 miljoner, nu är det 20 miljarder. Och vi har vågat ligga kvar med stor andel. Och samma spiltna fonder, det tog i 8 år innan de blev lönsamma. Vi fick stoppa in pengar. Och nu är det en stor succé. Så här då, 20 år senare. Men det var ju tufft i början. Jag vill också fråga om Peppins. Det är ett bolag som ska avvecklas, där ni har varit investerade. Hur ser du på det? Har du några kommentarer kring detta? Ja, det är ju tråkigt då. Det är ju sån här, var en handelsplats, eller är en handelsplats för onoterade aktier och även höll på med emissioner. Och det är inte klart än vad som händer med Peppins. Det är lite olika lösningar på gång där, men det får vi se. Det pågår diskussioner här. Men själva handelsplatsen fungerar ju bra. Men sen är det just när man håller på med emissioner. Det var ju tanken var att man ska göra emissioner och att man både får in ägare och pengar och fans i bolaget. Så jag tycker den var en trevlig modell också. Men sen blir det då 2022 när det var nästan omöjligt att göra en emission. Ja, då varken, vi var, ägde 15% av de andra, ingen av de andra delägarna ville satsa pengar. Och då var det ju den här nedläggningen då som vi... Men så har vi fått ett antal då. Folk som har velat köpa den här plattformen och fortsätta med bolaget, men tyvärr har inte de lyckats fortsätta med själva bolaget då. Så det är nuläget. Vi får se vad som händer. Tack så jättemycket Per Börjesson. Tack så mycket.